Och Nisse Johansson fortsätter åt andra hållet för AIK i en match som det är på väg att tända till i alla fall. Attakura och Engblom. Engblom får chansen! Detta var AIK! Snacka om att det svänger. Åt ena hållet, Hussein och Söder situation resulterar i AIK-mål. Pontus Engblom gör 1-0 för AIK mot Göteborg. Det är en riktig straffområdsspelare, Pontus Engblom. Lutar sig in i situationen så att han möjligt är decimetern offside. Det tycker i varje fall Loge Valgardsson som inte följer med på den där löpningen. Det tycker Hjalmar Jonsson att han borde ha gjort. Avslutet, mottagningen är av yppersta kvalitet från Engbloms sida. Liksom inspelet från Attacora. Men som en match kan svänga. Ena stunden som du säger, Söder tycker jag ska glidtackla in en IFK Göteborg-ledning i nästa attack. En AIK 1-0 mål.